Ja, hallå, idag ska jag göra en challenge. Och det här har jag en 12-sidig tärning. Så jag kollar ihop på pennor som jag tänker anteckna med. Och det är att jag skriver typ alla åldrar man kan vara i Sims 4. Så vi börjar med pensionärer. Och så hur många det blir. Fem pensionärer, ja det var inte dåligt för första slaget. Nej. Och nu tar vi de vuxna. Bara två vuxna, herregud vad sorgligt. Och så ungdomarna, kommer här. 11 ungdomar måste jag dela upp dem då, för man kan bara vara 8 i varje familj. Och så tonåringarna. 10 tonåringar måste också delas upp. Och så barnen. 9 barn, ett blir ensamt. Och de sista blir småbarnen. Oj, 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 10 småbarn, ja. Hon blir väldigt mycket springande. Men ja, nu när jag skrivit upp alla nummer så är det bara att byta dator, så vi ses där. Nu är det syns inte hur bra det hörs, men jag tänkte visa alla jag simmar har skapat. Den första här är Göran Lindström och han blev väldigt glad sedan han slutade jobba. Han har inte gjort så mycket sedan dess. Och här har vi jag, Gunilla Söderberg. Hon älskar att äta. Hon var kock när hon blev pensionär. Och så har vi Mats Berglund. Ja, han gillar att festa. Eller han gjorde mycket när han var ung och nu är jag. Eller han dricker lite för mycket. Och så Margareta Norberg, hon älskar att vara ute i naturen. August. Hon har varit ute och fiskat och gått på vandring och det som man gör ute i naturen. Och den sista heter Bertil Nilsson. Och han har varit ett gammalt datageni, men nu är. Så har han pensionerat sig och blivit sämre på det. Så det var det som jag har skapat idag, så hoppas jag att det är denna video. Ja, jag har ingen webcam på min laptop så det får ni överleva. Och vet inte heller bra hur, jag vet inte heller hur bra mikrofonen är, men hoppas att jag hörs bra. Men ja, det var allt för denna video, så vi ses i nästa video. Hej då!